Just nu håller vi på och monterar fasadelement och bjälklagselement på Chopin. Vi har monterat ungefär hälften av de 5500 element som ska sitta uppe i huset. Under nästa vecka kommer vi börja montera glaspartier på plan 3 mot den nya innergården. Under de kommande veckorna kommer vi också påbörja stomkomplettering, alltså sätta upp väggar och de installationer som ska finnas i huset. Men innan vi gör det så kommer vi att göra en så kallad pågjutning. Ungefär 10 cm betong kommer läggas ut på bjälklaget från plan 4 och uppåt. Och så det kommer ske under tiden. Status ombyggnad Chopin. B2 plan 5, där håller vi på att bygga om för interimsiva. Vi har påbörjat målning och mattläggning. Status för B4 plan 6 är att där har vi påbörjat rivning för den framtida förlossningsavdelningen. Chopin är ju ett stort projekt där många är involverade. För att styra alla jobb mot samma mål så har vi tagit fram olika delmål. Dessa har vi kopierats till 5 målområden. Ett av dem är ju arbetsmiljö och säkerhet. Arbetsmiljö och säkerhetsfrågor ska vara ett arbetssätt i projektet. Till exempel kan det vara att vi ska våga påminna varandra om att arbetsmiljö och säkerhetsrutiner ska följas på arbetsplatsen. Locum prioriteras arbetsmiljö och säkerhet framför allt annat, så det är jätteviktigt. Det är en fråga som vi jobbar dagligen med. Säkerhetsarbetet är ju extremt viktigt för oss bara två, såklart. Både Skanska och Locum har högt ställda krav och en önskan om en säker arbetsplats. Och det är väl dels därför vi jobbar tillsammans nära i de här frågorna. Mm. Vad det kommer till säkerhet så är det tanken att man ska arbeta säkert, man ska komma hem på dagen. Alla ska känna att man gör sitt arbete och likväl som man har rätt till ett arbete har man rätt att jobba säkert och komma hem. IFE betyder egentligen individ, förebild och engagemang. Och det betyder att alla på arbetsplatsen har både en rättighet och en skyldighet och en önskan om att vi delar med sig av de erfarenheter man har. Ser man någon som jobbar osäkert eller med tveksamma metoder, då vågar man säga till. Stå upp för det. Ifrågasätta, har du tänkt på det här? Har du fått en arbetsberedning? Skulle inte du haft en, exempelvis, om man jobbar i sele, nära en kant. Man går inte förbi helt enkelt. Man vågar säga till. Vi har det mandat allihopa på arbetsplatsen. Alla. KI står egentligen för kort information om säkerhet. Och det är någonting vi arbetar med för att sprida kunskap och höja blicken. Och utmana oss själva och diskutera frågorna. Det finns lite case vi kan ta hjälp av. Skanska har tagit fram ett 20-tal olika förarbetade kisar som vi kan använda som en mall. Sen upp till varje arbetsplats och vi utvecklar det här hela tiden, även här på arbetsplatsen, att göra egna kisar. Vi väljer ut ett ämne, pratar om det, diskuterar risker och vad för farliga moment som ingår. Allt för att sprida information och tänka efter före egentligen. För det första så är vi så på alla våra arbetsplatser så har vi en policy att droger, alkohol och arbete hör inte ihop. Det är ställt utom allt tvivel. Det kan vara svårt att upptäcka, så därför har ju Skanska Locum gemensamt i det här projektet kommit överens om att vi ska utföra sporadiska tester. Och allting handlar ju om att vi ska jobba säkert, vi ska känna oss trygga med våra arbetskamrater och såklart hjälpa de som eventuellt kan ha problem. Och forskning har ju visat att ju tidigare vi kommer till rätta med det här och hjälpa någon, ju större chans har vi att vederbörande kommer ur sitt missbruk.
Skyddsronden går vi varje vecka. Och skyddsronden, anledningen till att vi har en skyddsrond är att vi ska se över vår arbetsplats. Har vi avstängningar, jobbar vi på det sätt vi har bestämt på arbetsplatsen? Jobbar alla entreprenörer enligt de regler och förordningar vi har på arbetsplatsen? Det är ett bra sätt också att mäta vilka punkter som kommer tillbaka gång efter annan. Då kanske vi behöver göra en riktad insats. Då kan det ju vara så att vi till och med sätter upp en riktad rond för just den typen av olyckor eller avvikelser vi har sett. Allt för att lyfta oss själva och utmana oss att göra det bättre. Morgonmötet är för att belysa de risker som vi ser kommer under dagen. Byggarbetsplats är en dynamisk arbetsplats. Den ena dagen är inte den andra lik. Vi har transporter, vi har lyft, vi har nya moment. Och förutsättningarna ändras dag från dag. Därför så går vi igenom varje dag vad händer under dagen. Så att alla har den senaste informationen, den senaste kunskapen om vilka moment vi ser som extra farliga. På alla våra arbetsplatser så kräver vi att vi har ett minimum av skyddsutrustning, personlig skyddsutrustning. Det betyder att vi ska ha skyddsskor, varsel 2 på överkroppen, handskar, glasögon och hjälm. Det är minimutrustningen.